3FM 40, Adar, då. Vi kan börja med A. Välj tal 10 och följ instruktionerna. Vi kan börja tänka tal. Lägg till 4, så är vi 10. Lägg, nej. 10 tänkte vi, så är vi 10, addera med 4, är lika med 14. Okej? Okay? Multiplicera med 2, har vi 14, multiplicera med 2, så får vi 28. Subtraherar med 2, så 28. Subtraherar med 2, får vi 26. Nej, subtraherar med 2 gånger det talet du tänkte på. Aha. Så det här är fel nu, ser du. Jag har inte ens läst. Det var 10 från början. Så har vi 28 minus 20, det blir bara 8. Subtraherar med 5. Subtraherar med 5. 8 minus 5 är lika med 3. Prova 4 då. Så har vi 4. Vi tar det närmare. Så har vi 4 där. Och sen lägg till 4, så 4 plus 4, så får vi 8. Multiplicera med 2, 8 multiplicera med 2 är lika med 16. Så har vi 16 multiplicera med 2 multiplicera med 4, lika med 8. Så har vi 8 minus 5 är lika med 3. Vi testar 6. Vi gjorde 6 innan, så testar vi 6 också. Så har vi 6 addera med 4, är lika med 10. 10 multiplicerar med 2, det är 20. 20 multiplicerar med 2, multiplicerar med 6, det är 8 också. Så 8 subtraherar med 5, är lika med 3. Ser ni sambandet? Jag skulle skriva i B. Ja, det gjorde jag redan i A och B. Här är B. C. Jag skriver sambandet. Skulle beskriva att resultatet blir 3. Alltid 3. Alltid 3. Det skulle jag beskriva. Försök att bevisa sambandet genom att starta med x. Så kan vi börja med x då. Vi ska försöka bevisa det. Så har vi x addera med 4. Och sen multiplicerar vi med 2. X addera med 4. Vi multiplicerar in så får vi 2x addera med 8. Och sen har vi 2x addera med 8. Sen subtraherar vi med 2 gånger den som vi tänkte från början. Det är också 2x. Då blir det 0. Och då får vi 8. Och då får vi 8 subtraherar med 3. Nej, 5. Inte 5. Inte 3. Så får vi 3 också. Så det spelar ingen roll. Och det gjorde vi rätt då. Alltid 3 är resultatet.